Vad ska vi göra då, Mackan? Vi ska ut på långtur. Usch. Usch, ja. Grusamt. Ja, men man vänjer sig. Man gör ju ja. Det. Ja. Ja, vi ska åka långtur. Ja. Länge blir det? 5 timmar. 5? Mm. Ja. Härifrån, Elsöstalen. Jag undersöker. Inte Åre. Du är med. Upp förbi golfbanan. Åre där och så vidare upp förbi. Ja, jag har det. Tännforsen. Och så ska vi vända där upp och så bi oss hemöver då. Mm. Förhoppningsvis 5 timmar. Låter vackert. Mm. Det blir bra. Vill du ha hjälp en gång? Jag tänkte bara höra, har du något tekniskt utom det vi sa igår att jag blir låg när jag inte riktigt orkar? Ja, precis. Men igår var det ju bra när jag orkade, tyckte jag. Ja, det var jättebra. Det var jättebra igår. Men det var så blev det precis som när det blir lite brantare, att det blir som att du blir lite låg och det är för att du blir lite för lång, alltså det blir lite för lång i rörelsen egentligen. Ja. Ja. Men det är egentligen bara när det brantar till. Det var ju inte ett problem någon annanstans än det brantade igår inte. Nej, ja. Kanske är sista intervallen nu. Ja, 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 men det. Men i övrigt tycker jag att det var... Jag tycker att det var bra stäm annars också. Det var som Torlöf sa. Fan, så här bra såg jag inte på rullskidor på hela fjolåret. Så är det verkligen. Men det känns som att det var bra stäm i kroppen. Och så här, jag tycker att... Nej, jag tycker det finns inte så mycket att orda om i just den här trängen och så inte. Ja. Utan det är det där, när det blir liksom brant, istället för att liksom växla ner så blir det som att det blir lite för djup och lite för lång istället liksom. Se vi kan filma någon gång när, ja. Om du går lite uppe någonstans, ja, kanske. Ja, vi tar oss i alla fall. Skön du inte riktigt trycket? Nej, jag hänger inte, alltså... Du, bara trycker, jag får inte någon... Den! Ja. Är ju inte optimal den där positionen. Nej, inte. Utan du hamnar ju i det här läget här. Så åker jag mycket igår med. Ja, exakt, men ser du här. Där är ju inte, alltså... Nej. Du faller ju inte bak, men... Blir det dåligt med korta stavar nu? Ja, det kanske är. Men här. Det, här vill du på staven istället liksom. Jag skulle ha lite mer vinklade fotled och knä, ja, liksom, men, direkt liksom. Ja, ja, precis. Hur ser det ut tekniskt för Mackan? Han blir ju lite sittande. Inte sittande, men han får inte trycka över höften lite när staven går i. Så att det blir som att han blir vinklad bak höften lite när staven precis går i. Istället för att lägga tryck på höften och falla mot staven. Så där är lite att jobba på där. Men kroppsligt. Hur långt har vi åkt? Vad säger din känsla då? Långt nog. Hur långt har vi åkt? 44. Hur långt ska vi åka innan vi vänder, tycker ni? Vi åkte 2:20. Ja, en kvart till då. Ja, vill du ha bulle, choklad eller godis? Eller banan? Ja, ah, det är nog inget som räddar det här just nu. Ja, men du kan få något i alla fall så att du inte förstör morgondagen. Ja. Ja, en bulle vore ju gott. Skogaholm eller giffel? Det finns allt nu. Ja, ja, en giffel då. Ser du? En dålig dag på jobbet. Nu är det ändå en i mål här, på det här fastet. Ja. Det är bra fart på ungdomarna. Mm. Ja, vi är ihop det. Anette! Dunka på. Det är de äldre gardet som är... Ja, Torlöf är en massa. Bra, ja. Torlöf! Anette, kom på! Nej, nej. Det var mer än du som gillar. Så det får bli sådana och sådana, eller så. Ja, det är så bäst. Mm. Har du någon skillnad med skidlar, eller? Ja, det är alltid. En efter den. Kaputt. Stark! Ja, ja, ja. Ja, det fint. Fint. Året var fin i dag. Vad blev klockan?
distans? Ja, jag såg på klockan. Så... Ingen aning vilken... 95 kilometer. Rätt under 5 timmar. 2,5 timme en väg, 2,5 timme andra vägen, samma väg tillbaka. Starka! Du vill ta vårt fort på stället? Ja, eller hur? Nu så! Trött nu! Nu blir det in på köja och äta lunch. Oh, men 5 timmar, det gjorde vi bra va? Ja, det är inte lätt när man är dålig. Fan. Och här sitter nycklarna. Ja, lite jobb på tekniken. Men det sitter säkert lite i styrkan också på vissa ställen. Vad är det som inte klaffar tekniskt? Ja, men jag kommer inte riktigt fram. Det blir lite för långt bak och det blir mycket, jag får bli mycket armar och får ju skapa trycket själv istället för att utnyttja tyngden. Och... Mm. Men det blir ju ännu jobbigare, så det är ju superkul. Bra. Mm. Kör då. Mm, det ska jag göra. Ja, då har vi avslutat det här. 5 timmar. Gnet. Så det var bra. Det är lite slagfält idag faktiskt. Lite folk överallt. Alla har inte kommit tillbaka sen. Så att det var väl bra då. Utropstecken. Ja, ungdomarna visar ju Anja var ju bra. Bruno var bra. Ja, det var våra utropstecken idag tror jag. Så det var kul. Det var kul. Får vi se vad det landar. På ett igen och så Vasapass i måndag. Så det blir ju ännu tuffare.